Hej och välkommen till Religion 150 poäng med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Islam, det finns bara Gud och Mohammed är hans profet. Ni ser islams fina symboler, halvmånen sticker upp på det där tornet. Början då. Mohammed sägs födas då i Mekka, som ni ser markerad med ett A där på kartan. Tämligen fattig har skrivit, för jag tror knappast var så fattig då. Men han gifter sig rikt, så att han klättrar i inkomst i alla fall. Så han kan ägna sig åt det som han älskar. Gå runt och prata med folk. Och diskutera religiösa frågor och andlighet. Han har också möjlighet att gå upp på det här berget utanför Mekka som kallas Hira då. Och vi talar om 610-talet ungefär. Då han börjar bli aktiv och han möter på en av dessa retriter eller andliga utflykter då. På berget, i en grotta eller krypskrevare, lite. Jag har sett bilder, jag tycker det ser lite konstigt ut. Det är så väldigt liten då. Men, och det finns ju andra teorier, att han kanske inte är i Mekka då. Utan att det här är istället i staden Petra, allting har sitt ursprung. Och där kan man titta på YouTube och man kan fundera på detta. Men traditionen säger att detta sker då i Mekka, eller utanför Mekka. Han möter i grotta Gabriel, ängeln Gabriel då. Och där får han de här uppenbarelserna som blir Koranen. 114 verser, eller 114 snarare kapitel då, kallas suror. Och det är inte Mohammed själv som skriver ner dem, men vad det verkar så kan Mohammed de här liksom utantill då. Och han berättar och återberättar om för sin sekreterare Said som skriver ner det här. Den skrift som sen kommer att bli Koranen. Och på kartan ska ni kunna se, nu vet jag inte om det dyker upp här då, men ja, där den där cirkeln då. Ser ni också orten Medina som kommer att ha en viktig roll längre fram. Och det dyker också upp en bild på Mohammed och ängeln Gabriel. Det är ju väldigt ovanligt med bilder på Mohammed eftersom det i Koranen finns ett bildförbud. Precis som i ett utav buden i Tigos bud faktiskt om man tittar efter. Dock inte i den lutherska varianten eller katolska varianten av Tigos bud. Dock är den judiska då. Mohammeds liv, jag ska försöka vara snabb nu då, så att vi håller oss på 20 minuter. Se om det lyckas. Det har ju inte hänt förut. Vi är uppe 3 minuter nu. Mohammeds liv. 40 år gammal, försöker han sprida sin tro. Och vi kan ju jämföra lite med Jesus som var 30 år gammal. När han satte igång sin verksamhet. Och så lite förenklat då kan man säga att han möter motstånd då i Mekka. Och man kan jämföra det med någon slags turistindustri då. Det kommer många till Mekka av handelsskäl och nyfikenhet och intresse liksom. Och där finns tempel till alla Arabiens många gudar. Och man får tänka sig en miljö som påminner mycket om den man kan möta då i Aladdin. Med flygande mattor och ginner och lampor med andar och så här. Det är den miljön vi har egentligen. Och alla andra gudar som finns i Mellanöstern på den här tiden tror jag säkert finns representerade bland i de här templen. Diverse grekiska gudar kan man föreställa sig lever kvar på ett eller annat sätt. Men vad turistindustrin, alla de här tempelföreståndarna och prästerna tycker inte om det här. Och vi ska också tänka att i den miljön finns kristna och judar också. Och väldigt många judar i handelsindustrin då. Ja, industri, men i handeln i alla fall. Efter 10 år i Mekka då, så erbjuder Medina, grannstaden, Mohammed att åka dit, komma dit och lösa lite problem.
Det finns mängder med släkter som bråkar med varandra och håller på att förstöra staden. Och man kan tänka sig att det är blodsfejder. Någon dödar den ene i en släkt och då måste det hämnas med samma, på samma sätt då. Och Mohammed lyckas lösa det här rent och så bra så att han blir en ledare i Medina, alltså som kung, religiös kung kan man säga då. Han etablerar sin typ av religion, islam, och det rättssystem då som blir så småningom sharia. Sen efter 8 år i Medina så får han beduinerna med sig och kan erövra Mekka då som inte gillar honom från början. Och 2 år senare kan han dö, 632, ungefär 60 år gammal då. Efter Mohammed så kallas ledaren kalif. Men övergången från Mohammed till nästa person går inte lätt. Utan där uppstår den här splittringen som man kan se i Shia och Sunna. Och ni ska ju se den här filmen om Shia-islam. Och då ska ni få titta på den lite mindre varianten av islam då. Shia, ungefär 10% av muslimerna är Shia sägs det då. Och resten, 90%, kanske inte riktigt sant, men ungefär 90% är sunni. Och det finns ju fler varianter av islam då, som jag inte kommer nämna då. Men huvudinriktningen är shia och sunni. Och vad är det då som det skiljer i? Ja, det kommer framgå i filmen också. De flesta tycker att det lämpligaste ska bli sherif, det är sunna då. Men så finns, och det är araberna, det är folkgruppen i första hand som använder argumentet den lämpligaste ska bli efterträdaren. Men perserna, det är ju de som bor i nuvarande Iran, tycker att en släkting till Mohammed ska bli efterträdaren då. Hussein alltså. Men han blir då dödad i slaget vid Karbala som ni kommer märka i filmen. Som det berättas mycket om då i den sorgehögtid som kommer vara en del av filmen ni kommer se. Så man kan också se att det är också en skillnad mellan folkslag här. Inte bara vem ska bli ledare, utan från vilket folkslag ska ledaren tas liksom. Där blir det en konflikt. Och den är ju inte löst än idag då. Islams utbredning ser ut så här. Den är i första hand i norra Afrika, Mellanöstern. Upp i de forna sovjetiska staterna som slutar på stan. Kazakstan, Uzbekistan. Azerbajdzjan är ju ingen stanland, men ändå. Och Afghanistan och många av de här länderna då som har mer eller mindre haft kontakt med Ryssland förut. Men nu är mer eller mindre fria stater. Och så har vi Indonesien och Bangladesh och Pakistan då som är stora länder med en enorm muslimsk befolkningen. Så tyngdpunkten ligger nog där idag om man tittar på befolkningsmässigt. Liksom, var finns de flesta muslimerna? Ja, det är nog Indonesien, Bangladesh och Pakistan. Mellanöstern och Nordafrika, där är det kanske en mindre del. Är alla araber muslimer då? Är alla de som kallar sig, eller är de folkslaget araber, är de muslimer då? Nej. Det är inte så, utan det finns både kristna och förhållandevis, ja, det står väl mellan kristendomen och islam förresten, för de flesta araber kan ju vara andra religioner man tillhör. Är alla muslimer araber? Nej, vi såg ju det att man kan ha ursprung i Pakistan, Bangladesh eller Indonesien.
Om man nu ska prata i de termerna, vilket man kan fundera över. Och Sunni och Shia skiljer varandra sig åt och de är i konflikt med varandra. Men alla araber träffas ju varje regelbundet i Mekka naturligtvis och gör den här viktiga resan som jag ska återkomma till. Men som ni ser på kartan, Iran är liksom basen för Shia-islam och Saudiarabien och Förenade Arabemiraten till exempel, och det är väl huvudbasen för sunni då, sunni-islam. Men sunni-islam är ju den stora, så den finns ju över resten av världen i huvudsak då. Koranen är ju den viktiga religiösa skriften som muslimer läser och vördar. Det skrevs som sagt var inte av Muhammed, men Said. Och allt skrevs ner på 1600-talet. Kanske fanns lite olika varianter fram till 900-talet, men sen så blev det bestämt så ska det se ut liksom bara, och sen har den kopierats efter det då. Det är 114 kapitel eller suror. Och de korta, de är långa i början och kortare mot slutet. Och det finns liksom ingen, alltså i Bibeln så kan man ju se att det är någon slags i huvudsaken kronologisk ordning. Det börjar med skapelseberättelsen och så går det liksom framåt i tiden i huvudsak då. Medan så är det inte i Koranen, utan det är en känsla som man får när man läser den då. När jag läser den så är det en samling predikningar egentligen då. Långa först och sen kortare mot slutet. Och i Koranen återberättas då bibliska berättelser. Både från gamla och nya testamentet. Så både Abraham och Jesus finns med i Koranen. Och Koranen är den sista uppenbarelsen för muslimer. Den kommer sist då. Efter gamla testamentet, den judiska delen av Bibeln. Och nya testamentet, den kristna delen av Bibeln. Och sen kommer då liksom Koranen som toppen. Det här och den bästa förklaringen av Gud och vad Gud vill enligt muslimerna. Och det här uppfattar man i allmänhet då som Guds ord. Så Koranen är jättehelig då. Och man ska inte frågasätta Koranen. Sunna, vad är sunna då? Man känner ju ändå lite från sunni-islam i och för sig då. Men sunna är kanske lite annorlunda. Man samlar berättelser om Muhammed och vad han sagt och gjort, hans liv blir ett exempel. Och det kan bli böcker som är 40 haditer. Utvalda heliga haditer. Och en berättelse är då en hadit. Och då är det så att någon har hört Muhammed säga. Någon har hört att sett eller Muhammed göra någon sak då, och det blir då ett exempel, ett föredöme för andra muslimer hur man ska säga eller bete sig. Och helheten blir då sunna. Av haditerna så får man sunna, hans sed, hans föredöme. Sharia är den religiösa lagen och det är Koranen och sunna tillsammans som bildar sharia. Är ni med? Koranen och sunna tillsammans blir sharia. Och sen har det, och sharia utvecklats. Och man har använt analogier. Det är förbjudet att dricka vin enligt Koranen. Därför är det också förbjudet att dricka vodka. Men förmodligen okej att dricka druvjuice. Det är alkoholen som är den förbjudna substansen. Det kan man kanske förstå då. Och ja. Hur är det med. Och när allt är så. Centrum för islam är ju. Och islam betyder underkastelse. Och det finns något väldigt allvarligt. Och det finns mycket heligt så att säga kring Koranen. Och
och Mohammed, då kan man då skämta om det? Det kan man fundera på. Och det finns ju en serie med böcker som heter For Dummies. Det kan vara programmering for dummies eller vad som helst for dummies. Kan man ha sharia for dummies, liksom laws to live by and kill by? Ja, lämpligt eller olämpligt. Det kan man fundera på. Islam har ju 5 pelare och på bilden ser ni, ja vadå? Ja, det är i Mekka och dit ska man ju komma en gång per år. En gång i livet. Och mitt i den här bilden så ser ni en svart liten grej då. Så jag påstår är en liten grej. Det är ju då Kaaba. Trosbekännelsen, den första delen i de 5 pelarna, det finns ingen gud utan Gud, Muhammed är hans profet. Den kristna trosbekännelsen är ju väldigt lång, men här är en kort trosbekännelse. Bönen, 5 gånger per dag, ska en rätt trogen muslim be, idealt sett. Och fredagsbönen är ju motsvarande lite söndag när man går i kyrkan för en kristen då, eller lördag när man går i synagogen för en juda. Går vi till de fattiga, ungefär 2,5% av inkomsten brukar man säga. Och om man kan, och har råd. Ramadan är ju den där månaden man ska fasta, inte äta heller, helst inte dricka heller då, så länge solen är uppe. Och vallfärden som det kallas då, när man ska bege sig till Mekka. Plikt för någon som kan, en gång i livet. Regler i vardagen kan ju krångla till det lite när man bor, inte bor i Mellanöstern, kanske, omgiven av muslimer, av andra muslimer, utan en helt annan miljö då. Halal vill man kanske komma åt, och det är ju, det kan innebära halal, kan innebära att man då får tag på det kött som är okej liksom. Halal tror jag betyder egentligen okej enligt lag. Och kött då, som är slaktat på rätt sätt, är halal. Och svinkött och blodmat är förbjuden, precis som i judendomen. Halalslakt, det är ju det vad vi kallar att döda genom skäktning, som man säkert har gjort eller har gjort förr i Sverige då. När man skär halsen av djuret som grisen, som man skär halsen av grisarna i Emil i Lönneberg ungefär, om ni kanske har sett. Ja, man får inte se det i Emil i Lönneberg, ja, men det pratades om griseknon och sådär. Att han skulle den vägen vandra, det ville ju inte Emil. Alkohol och spel om pengar är förbjudet. Månggifte kan vara okej, men det är inte det i Tunisien och Turkiet. Upp till 4 stycken om man kan betala för det, sörja för dem alltså. Från början tror man att det kanske var när islam expanderade, så blev det många män som dog i krig, och att då behövde deras änkor försörjning, och då var det okej då att gifta sig. De som överlevde, soldaterna, krigarna som överlevde, fick då ta sig an sina vänner och kompisars änkor då, av humanitära skäl. Idag kan vi tycka att det känns lite patriarkalt och märkligt kanske. Slöja kan vara viktigt, men många yngre vill ju slippa, och det kan bli en krock mellan de yngre och de äldre, mellan de liberala och de traditionella krafterna då i samhället. Och man omskär gärna pojken som judarna gör, så att det finns ju många paralleller med judendomen här. Och Maja cykling hittar jag på Ica Maxi, den är halal-certifierad, och det kan man se där, det är en liten plupp där. Med lite arabisk, något arabiskt tecken tror jag. Man tittar noga. Islams guldålder. På bilderna, vackra bilder ser ni från Spanien då. Där muslimer kallas för morer. Och vi ser Alcázar, ett palats tror jag i Córdoba, Spanien, och ovanför så ser man också inuti då La Mezquita i
också i Cordoba, tror jag. Ja, under medeltiden 750-1250 så var den islamiska kulturen mer framgångsrik än den västerländska. De har ju också erövrat hela det gamla romarriket, kan man säga, Västrom och Östrom då. Det området runt Medelhavet egentligen. Nordafrika upp till Spanien, Portugal och ja, inte Italien och Sydfrankrike, men hela Turkiet erövras så småningom, det gör man på 1500-talet. Och sen går man in i forna Jugoslavien och man knackar på dörren till Wiens portar åtminstone, jag tror tre gånger. Men sen så trycks islam tillbaka då. Och på 1500-talet, 1490, så förvisas alla morer och ja, muslimer och judar faktiskt ifrån Spanien. Ganska förskräckligt då, i samma tid som Columbus upptäcker Amerika. Då. Medicin, vetenskap, matematik och alla våra siffror, de är ju arabiska. De ser ju inte ut riktigt som arabiska siffror då, men som man skrev dem i Marocko tydligen, så det är därifrån vi har siffrorna. Togs till Italien från Marocko då på 1200-talet om jag minns rätt. Filosofi, man bevarade den grekiska filosofin, skrev böcker och kommenterade, liksom Aristoteles hade Averroes som kommenterade honom då. Och han var muslim, Averroes alltså. Aristoteles var grekisk filosof. Arkitektur, som man kan se på bilderna här då. Och lite typiskt är ju då att man inte har statyer eller bilder då i islamsk arkitektur, utan man har istället mönster. Handel, upptäcktsresande, ja, mycket handel var det också. Nu har jag gått över 20 minuter. Vi ser om vi kan skynda på lite. Oh, ni såg en liten länk där till den islamska guldåldern längst ner. Kan man klicka på. Samlet islam. Kristna västerlandet, då har man den amerikanska och franska revolutionen som förebild. Så man har mer och mer försökt hålla isär. Den religiösa lagstiftning, sekulär lagstiftning. Den religiösa, liksom kyrkan då, den kristna kyrkan i det här fallet då i västerlandet. Och staten. Det dröjer ända till 2000 som Svenska kyrkan skiljer sig från staten så att säga. Man håller isär folkbokföringen har ju Svenska kyrkan kört i alla år liksom med sina kyrkböcker. Men jag tror det var 2000 ungefär där som då staten tar över det här. Men fortfarande kan man ju betala sin medlemsavgift via skatten och det kan andra religiösa samfund också lösa. Men i huvudsak så är ju Sverige ett sekulärt samhälle då. Icke-religiöst sekulärt alltså. Så det passar alla religioner egentligen då. Helst. Fatwa är någonting som vi kan lära oss också. Det är ett utlåtande från en expert, en mufti kallas det på muslimsk lag. Och det kan ju gälla vardagliga grejer. Man kan då kontakta mufti, precis som man kan kontakta kyrkor, sin präst. Eller man kan kontakta, om man är katolik, kan man kontakta katolska kyrkan och få svar på specifika frågor. Och det kan också muslimer göra. Ja, hur ska man göra till exempel? Hur ska man hålla fastan under Ramadan? Ska man inte äta och dricka så länge det är ljust? Kan bli ett stort problem om man lever norr om polcirkeln liksom, när Ramadan infaller, för då kanske inte ens solen går ner. Och då får man utan mat och dryck i princip en månad. Va? Det går ju inte, utan hur ska man hantera det då? Lars Vilks har ju ritat den här teckningen vi ser, och då ser man Muhammed som en rondellhund, och på många sätt är det ju
knepigt då att man får inte avbilda Mohammed, och hundar är ett djur som har låg status i muslimska länder, har haft i alla fall. Så det är en dubbelkränkning, och då fick han Al-Qaida mot sig. Han hamnade på Al-Qaidas dödslista. Men det finns faktiskt en fatwa där man tar avstånd, muslimer tar avstånd från det här sättet att behandla Lars Vilks. Så att fatwor kan gå kanske, ja, det kan gå åt olika håll. Vi har nämligen Satansverserna som skrevs en bok på 1988 av Salman Rushdie, som själv är muslim. Eller var i alla fall, han kommer från muslimska familj i Indien. Och det skapar en stor uppståndelse. Det handlar om en speciell passage i Koranen som kallas just Satansverserna faktiskt. Och han har bett om ursäkt för det efteråt, sägs det. Eller det har han. Det var Irans dåvarande ayatolla, eller högsta ledare då, Khomeini, som tvingade, och det tvingade Rushdie att leva under jorden många år, för han var rädd att bli attackerad och dödad. Så här kan man se att fatwor kan gå lite åt olika håll. Det finns också exempel här om Somaliland, där man utfärdar en fatwa mot kvinnlig könsstympning. Det är ett sätt att visa upp att man kan försöka styra muslimer genom fatwor på ett positivt sätt också. Det är inte bara sådana dödsfatwor som kanske kommer upp då sen Salman Rushdie i västerländska medier. Ja, där var det slut. 27 minuter. Tack för mig. Nu ska ni, eller om ni inte redan har gjort det, se på filmen som jag har länkat till, och den heter Shia-islam och finns på YouTube, och i bästa fall kan man googla det ordet bara så dyker den upp. Och ni känner igen Anna, reporten, och det är ju i serien Från Sverige till himlen. Ha det gott!